Alltså, jag blev ju skjuten på utav Emil. Jag är ledare. Nej, nu är jag... Vem är det? Nej, vi går här, vi går här. Sist, eller Felix, du är ledare. Jag kommer 100% råka head på kanal. Det är så jävla bra idé. Vad plantar de? De plantar då. De här. Jag såg en. Sprid ut det, let's go. Steel Team 6 move.